Alex, hur går det tycker du? Det går ganska bra. Ja. Vad har du tränat på då? Pitchar. Och det går bra. Trekvartsringen. Härligt. Då kollar vi på Cornelia här då. Snyggt. Var det snyggt, Alex? Ja, ganska. Cornelia, var nöjd? Ja. Funkar tekniken, tycker du? Jo då. Det funkar bra. Skönt. Nu kollar vi på Alex också då. Alex Wallin. Snyggt slag. Ja, bättre längd på den. Lite lång också. Det känns bra i svingen, va? Ja, ganska. Bra, då kör vi på det. Nu löcker mannen. Lycka till då. Då ser man kommer ihåg greppet, uppställningen och siktet. Siktan vänster. Siktar linjen höger. Så ja. Bra slag. Jättebra längd. Bra, då räknar vi klubblängden då. Ja, kolla. Oj, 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 vad nära. Bra. Kommer Cornelia. Snyggt. Oj, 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 oj. Oh! Klåse. Viktor Persson. Ska han lägga sig närmare än de bådarna? Det är det som är frågan just nu. Viktor Persson. Han kommer här och han lobbar upp den. Och den studsar. Bra längd, men lite långt ifrån. Ja, men det är bra ändå. Där har vi alltså Theodor, Viktor, Cornelia, Lukas, Alexander och Sofia. Och Alex. Där slår han bollen och den går högt och den går långt. Bra slaget ändå. Och Vincent, Wilmer och Helena. Oj, där limmar han upp den. Bra limmat. Vi återkommer.